Jaha. Ja, men det är ju förstås. Nej, jag tryck på två bara. Du sa det på, eller? Nej, jag har bara på det. Jag håller in den här knappen. Ja, det behöver vi inte göra. Nu trycker jag på ett. Ja, bra. Jag träffade honom. Jag pratade, det var länge sedan. Det var när jag var på tåget. Jag träffade honom i kulturhuset. Jag har haft en minst. Och så hamnar jag här. Nej, men jag tyckte du ville göra det här igen. Jag tyckte det var snabbt. Tyckte du att det var skönt? Var det du eller? Nej. Fett skönt. Tyckte du det var skönt? Låsarna börjar bli lite dåliga nu för tiden. Oj. Mm. Det var ingen bra ställning på mig. Mycket fin hiss. BV. Se till innan du ska ta. Ska inte du göra? Du leder filmen.
Ska jag visa en annan cool grej? Då byter vi platsen. Mm. Och upp till ettan så finns det en skylt utanför. Så de gick upp, men det startade inte. Det är för att du tryckte på ett. Men jag vill komma dit till den där våningen. Till BB? Nej, dit som gick på. Jaha, men det kan vi inte göra. Det är jättekonstigt. Om den där står. Skickar ner hissan.